berätta. Hej, jag heter Maria Sparingsjö, jag är socialdemokrat. Den här hallen heter Kungälahallen. Den har varit låst i ett halvår. Under det halvåret så har Kungälvs fotbollsflickor inte kunnat träna. Det är gymnastikföreningen som inte har kunnat träna här. Och massa andra föreningar som hade kunnat nyttja hallen och handbollsklubben framförallt. Där man nu har fått leta efter andra möjligheter eller hyra in sig i dyrare alternativ. Vi har stängt en väl fungerande hall som vi kunnat nyttja i ett halvår. Lägg en rödgrön rust så ska vi rätta till det här. Hej, jag heter Ingemar Rosén och jag är motfar. Och pojkar som är intresserade av handboll, fotboll, innebandy. De kunde vara här och träna. Det är som Maria säger, det är hemskt att den är stängd. Och hej, jag heter Ulrika Winberg-Petersen och jag är socialdemokrat. Och för mig är det självklart att man ska skapa och upprätthålla de möjligheter som finns för ungdomar och barn. Jag tycker att det är bedrövligt att man stänger ner en väl fungerande hall. Där inte ungdomarna tycker om det. Där tycker jag rustar på möjligheten att synga och rustar rösten till grönt. Hejsan, mitt namn är Miguel Ohner. Jag är socialdemokratiskt oppositionsråd. Det här är Kungälvhall-tomten. Här ska vi bygga bostäder. Snart ska den här hallen rivas. Men tyvärr så ville inte Moderaterna hålla den öppen över den här kalla vintern för ungdomarna. Man lyssnade inte heller på två stycken friskolor som ville ha sin undervisning här i idrott. Vi tycker att det är en skam att Moderaterna stänger dörrarna för både skolorna och ungdomarna. I höst är det val och det är du som avgör möjligheten att Kungälv eller fortsatt moderat Kungälv. Rösta rödgrönt. Tack ska du ha. Rödgrönt!